Oké, hoi meneer. Ja, det funkar ju bevisligen. Det är något som varmt. Lite gas. Lite, inte för mycket bara. Lite grann. Få se. Har du gasat? Där. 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 Igen, kör. Ah! Yippee! Juhu! Vad har du med dig? 1957! Det fattas bara ett hjul, sen kör vi! Tack, det var ju.